den ska ju sitta på sidan så du kan röka samtidigt. I got in from Nazareth. I was feeling about a half past dead. I just needed to find a place where I could lay my head. Hey, Mr. Can you tell me where a man might find a bed? Just smiled and shook my hand. No, was all he said. Take a load off, Fanny. Take a load of free. Take a load off, Fanny. Put the load right on me. I picked up my bag and went looking for a place to hide. When I saw a common and the devil walking side by side. And I said, hey, common, come on, won't you go downtown? Said, I gotta go, my friend can stick around and around. Take a load off, Fanny. Take a load for free. Take a load off, Fanny. And you put the load right on me. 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 Ja, snart har vi ju gått igenom alla musikstilar och genrer som finns egentligen. Jag menar, jag och Kalle började spela punk för 15 år sedan. Och jag menar, vi var rätt dåliga då. Så det är kanske en orsak till att vi inte blivit större, för att vi var så extremt kassa när vi började lira. När jag började var väl mer bara någon kille som kom och spelade liksom där de sa att jag skulle spela. Sen så med tiden så har det ju klart att det har liksom utvecklats till att jag också får sätta min stämpel. Och nu, man ska tillägga då att jag började spela gitarr i det här bandet, och då kanske man inte kan göra riktigt lika mycket som att som är bas. Att nu sätter jag ju ändå ganska mycket prägel på allting, eftersom bas är ganska drivande instrument ganska ofta. Du kan stoppa i, du är närmare. Ja, var allra först så var vi fruktansvärt utslag. Det var riktig katastrof faktiskt. Vi repade i mitt vardagsrum, tror jag. Och jag hade någon så här övningstrumset. Som bara, ja, det bara lät totalt jättedåligt. Men på den tiden så det var ju ingen annan som lirade. Typ, så det var ju vi, och så var det typ en kille till i skolan som spelade band. Åttan i högstadien när jag började. Och det var väl 95. Sen 95. 2007. Men vadå, vi bestämde oss för att köra Bat Out of Hell med Meatloaf, för att Easy Lover var ju... Alltså, när vi prövade att spela de här, du lät ju inte den speciellt bra. Jag tycker faktiskt inte. Ditt argument var ju för att Easy Lover inte... Att den lät för likt. Nej, men vadå? Jag tyckte i alla fall att att Meatloafs låt är en bättre låt också. Eller har vi spikat det? Står du mellan de här två nu? Ska vi inte ta någon Neil Young-låt? Nej, inte. Jag hatar Neil Young. Gör du? Jag gör det faktiskt.
alla band måste göra en officiell cover. Den som man kör som sitt signum. Guns körde Wild Horses rätt mycket. Ja, det är det. Men det är inte riktigt sen. Det ska ju inte spelas in på platta den här. Utan det är ju bara den som vi river av som encore. Med liksom ryggen mot publiken. Vet, extasen. Topp. Byggs upp. Och sen så har man... Easy Love. Så kommer Easy Lover där. Ja, så det är egentligen ja, det. Ja, det är... Men det är ju så att... Och, det är vi inte helt överens än. Jag tror många som blir besvikna alltså, om man river av den. Du har försökt smyga in Jackson Browne hela tiden, fast du säger hela tiden att du vill göra typ en Jackson Browne-låt, fast inte Jackson Browne. Du vet ju hur du... För att du vill att det ska vara lite credit. Ja, men, ja. Det är jävligt mycket creddigare än att köra typ Styx i alla fall. Alltså det är ju inte det. Det är ju det. Nej, det är ju men inte... alltså Styx, eller till exempel Styx, eller Journey, eller Asia, eller Rush. Det är såna här band som folk skämtar om i alla filmer för att de är så jävla kassa liksom. De har ingen musiksmak riktigt egentligen. Tyvärr. Eller de har ju en musiksmak, men de... Men jag köper att man gillar 70-tals West Coast rock, liksom. Men det jag inte kan förstå är hur man kan fastna för dem... Nej. Man får inte säga så egentligen. Han gillar ju typ Journey och såna grejer i hemlighet, men han vågar inte riktigt berätta det. Han måste fronta med sina lite halvpretentiösa popgrejer. Ja, mina personliga förebilder är nog, jag vet inte, man får inte säga Elvis nu för tiden. Men så att säga Elvis, Jackson Browne, Elvis Costello, ja, Bowie, det normala. De som var först med allting. Johan har en väldigt fåfäng syn på musik. Han är väldigt bestämd på vilka band man får gilla och inte får gilla. Man fastnar för de konstigaste banden eller de banden som liksom, det är inte så att Kalle blev jätteinne på Led Zeppelin liksom. Utan han valde att bli skitinne på typ REO, Speedwagon eller Styx. Ja, det började med Journey Började med ett krick, hörde Journey och sen spelade han upp den för mig och så tyckte jag var fett bra. Och då gled vi in på hela den där lite så här lite så här halvtöntiga 80-tals amerikanska rockscenen. Det heter AOR tror jag det kallas för. Men vi gillar ju verkligen det. Det är inte för att vara kitscha som vi gör, utan vi tycker det är bra grejer. Journey gillar, men jag lyssnar inte så mycket på den, men ja, nu låter det helt okej. Sen Asia, ja, helt okej. Men när det kommer till Toto och sådär, då tycker jag det blir lite mycket då. Robins musiksmak är lite, den är rätt svår att få grepp på. Det kan vara, oftast är det så att han kommer ner till lokalen med en låt som han har fått på hjärnan som han vill bygga hela våran karriär på. Neil Young är mitt senaste. Det känns som väldigt ärlig musik och riktigt bra känsla. Vilket jag kan sakna hos kanske Phil Collins och den här Easy Lover. Robin, ja, han har ju bara konstig musiksmak egentligen. Han gillar ju... Han har ju proppat på att vi ska köra Tom Dooley som cover ganska... Eller typ någon låt i stil med Tom Dooley ganska länge. Och det är helt okoolt och då blir det coolt. Fast det här är så okoolt så det kan inte ens bli coolt. Nej.
Jackson Brown är cool. Ja, jag tror det är nog Krickan som drar det kortaste strået här. Eller är det längsta man ska dra för att bestämma? Det är det längsta. Det är det längsta. Ja, de tror ju att de är med och bestämmer, men jag kanske bestämmer lite mer. Så nu har jag väl ganska mycket att säga till om ändå, fast ändå inte. Ändå Krick som bestämmer i det här bandet. Tanken har ju alltid varit att det ska vara en demokrati, så att vi kör ju röstning då på de flesta grejer. Då skulle vi kunna bestämt när Robin var i Spanien att ja, vi kör Iselöver. Bra, vi iscensätter en röstning när Robin kommer hem. Och så röstar alla vi på Iselöver, så blir det ju den. Ibland blir det en del pax också. Det brukar det bli när många av våra disputer i bandet handlar om vem som ska ringa taxi när vi har ölrepat, och vem som ska sitta längst fram i taxin, för den personen är oftast den som får betala då. Ska vi rösta nu eller? Ja, vi kan rösta kanske. Vad står det mellan Bat Out of Hell och Easy Lover? Ja. Och Old Man. Kalle chockar ta Old Man. Kör snabbt, du börjar. Nu här, vadå? Nej, vi börjar. Ja, jag börjar då. Easy Lover, säger jag. Jag vill säga Bat Out of Hell. Sen ibland så handlar det om vilka låtar vi ska köra och låtlistor och sådär. Vad ska du rösta på? Du säger först. Sten, sax, påse, omvänd, så vi röstar först. Okay. Kör nu bara. Börsa vän. Då brukar vi köra lite röstningar så, här, så då får alla skriva på papperslappar deras förslag då. Så får man försöka räkna ut vad man tror att de andra bandmedlemmarna kommer rösta på för att uppnå optimal träffsäkerhet på det man vill ha med på låtlistan då. Där är du här. Easy Lover. Ja, då är det ett stalemate då. Det finns ju en fortfarande en dröm för alla oss. Vi kanske når de stora scenerna och den stora publiken. Lite oerkänt så skulle för plan absolut vara erövra världen och ja, fylla Wembley 5 dagar i rad och så vidare. Vi är på väg mot tråkiga kontorsjobb förmodligen allihop. Och så kommer vi dö deprimerade och ångra allt som vi inte har gjort. Just nu är det är som en hobby. Alltså. Mer än en stor satsning. Jag tycker det är jävligt kul att komma hit och repa. Spela ute någon gång. Fast det vore ju kul att spela på Wembley också. Nu. Jag gillar den settingen. Bra med ägget där, Kalle. Very good egg. Nej, inte det här. Damn it, you're the one coming down.